Den näst sista gruppen i det periodiska systemet, grupp 17, kallas halogener, eller även saltbildare. För att de ingår just i väldigt många salter. De har ju 7 stycken valenselektroner och bildar då joner med en minusladdning. Vad har vi då de här till? Jo, fluor. En ganska giftig sak, men vi har den vanligtvis, ja, det de flesta känner till är i tandkräm eller i munskölj. Och då är den i formen av natriumfluorid. Vi kan även ha den som kalciumfluorid. Det var ju 2 stycken, för det här är ju 2+. Kalciumfluorid kallas även flussspat. Och vi kan använda det som flussmedel när vi ska löda eller något sånt. Går vi neråt, mer här, så har vi klor. Klora har vi i simbassänger för att ta död på bakterier. Vi kan även ha klorgas. Vi kan bleka lite med den. Vi har det i vanligt koksalt. Har vi klor. Natriumklorid. Går man neråt mot brom och jod, så får vi återigen det här halogennamnet med. För det ingår i halogenlampor. Vi har brom i havssalt till exempel. Och vi skulle kunna hitta jod där också i lite andra salter. Men de här används framförallt i halogenlampor. Och jod har vi för att hjälpa sköldkörteln till exempel. Så det är därför man tillsätter jod, oftast i salt. Och det är för att vi inte vill ha struma eller då förstorad sköldkörtel. Så de översta tar död på saker, och den sista, den behöver vi faktiskt.